hej och välkommen tillbaka till Anders YouTube-kanal. Till att börja med vill jag tacka allihop för alla tips och alla rättelser jag får i och med att man är amatör på det elektriska området. Så det har jag fått en massa att läsa och öva på själv. Men man lär sig någonting hela tiden. Och dessutom vill jag ju naturligtvis tacka för dem som har donera pengar och swishat sen jag började med det här swishnumret som någon tipsade mig om. Och det är ju roligt, för det kommer varenda krona kommer att gå till mina projekt. Visserligen har jag ju valt det här själv att hålla på med så det här, så men det är klart att det kostar pengar, men det är ju roligt. Och det är ju, vore ju kul om någon mer kan ha nytta av något tips och tricks eller så. Men ja, jag tänkte vi skulle titta lite på den här datorn igen som jag har satt ihop. Det är ju, vad ska vi göra liksom härnäst? Så nu håller jag på att snurra och greja och testa lite, så vi ska titta här får ni se. Jo, så här ser det ut för närvarande. Jag har satt på ett litet drev här och sen är det är bara en lös kedja. För jag väntar på, jag måste ju ha något drev i andra änden. Så jag kan snurra. Men jag har gjort en sån här i borrmaskin bara. Så kan jag snurra tillfälligt, men ja, det är lite svårt. Men hur som helst, när vi har de här magneterna som är vändade nord, syd, nord, syd varannan så här, och som går emot de här spolarna, så får vi ut växelström av det. Och det kommer att vara tre faser här. Nu har jag bara tagit ut två utav de här och kopplat den här lilla, nu är det här en halogenare på 20 watt. Och den där, han då kan man sätta i den här och så snurrar man lite på den här borrmaskinen. Så det behöver inte gå i många varv för den där lyser. Men jag ska ju göra om det här till likström. Och hur gör vi då? Då behöver vi några sådana här. Och vad är det här för konstigheter? Och sen behöver vi en sån här. Jag vet faktiskt inte om det där är nödvändigt, men jag tror att det jämnar ut strömmen på något vis. Men det kan jag överlåta åt någon annan att förklara. Men vi tar fram kadden, ska jag visa er lite. Jo, om vi gör så här att vi har ett vanligt batteri här. Ett sånt här 9 volts till exempel. Och så har vi minus där och plus här. Och så går strömmen upp så där. Och så går han till en lampa här och så går han runt och ner till så. Och det här är ju likström nu, om det är någon 1,5 eller vad det är för någonting volt. Elektronerna åker ifrån minus till plus så här runt om. Men på växelström, där åker de, det finns det inget plus och minus, utan det åker de fram och tillbaks på det där viset. Och om vi nu ska göra om växelström till likström, så behöver vi några stycken sådana här. Och vad är det där för någonting? Ni ser, jag har fått epoxy på nya tavlar, fast då är jag bara 14 dagar gammal. Och sen, ja, det var en till. För den här är ju magnetisk, så man kan sätta fast den så här. Och det var då rent vansinne i den här verkstaden. Här fastnar det ju spånyr i den här, så jag har redan fått några repor här också. Bara för det fattas några små metallpartiklar där i. Så jag får ha en trasa istället. Eller handen. Men om vi tittar på en sån här. Det är en diod. Och de ser ut så här. En liten klump på mitten här.
Men ena änden är det ett streck på. Det är ett vitt streck där på. Jag vet inte hur jag ska rita ena änden. Bara för att visa. Om man ritar på här i ett elschema så ser de väl ut så här tror jag. Så. Det är, ja, det är nästan som en ryscha eller som en mjärde. Fisken kan simma in i den här tratten. Så. Fisken kan bara simma åt det här hållet. Men sen kommer han in bara in. Han kommer bara in så där. Han hittar aldrig ut någon gång åt andra hållet. Så han kan bara åka åt det hållet. Det är nästan lite samma med det här. Strömmen kommer in här. Och går ut där. Men han kan inte åka tillbaks. Och om man då sätter ihop fyra såna här. Nu ska vi se så det blir riktigt. Så. Och då sätter vi en. Så där. Och den där. Sätter vi så där. Och sen ska vi ha en här. Så. Och den där. Sätter vi så. Sen kommer växelströmmen nu då. Och då i det där fallet har jag ju två trådar från generatorn. Så generatorn är här uppe. Och så tar jag då den ena tråden och löder fast här. Och den andra sätter jag fast här. Och då strömmen går ju fram och tillbaka i den där på den här sidan. Men när han kommer in här så kan han ju inte åka upp där. För här är det nämligen stopp. Så han kan bara åka ner där. Och dit kommer han inte heller. Det är stopp. Han kommer alltså liksom att sluta där nere. Och den andra, samma fram och tillbaka. Han kommer inte upp där. Bara ner här. Så den där kommer också ner hit bara. Så här kommer det ingenting. Så då blir det här minus. Och här kan vi ta ut plus. Och för att kontrollera om det där verkligen stämmer så tar vi och sätter ihop den. Och då om, jag hoppas att det syns på det här. Ser ni att det är ett streck här i nedre änden? Det är liksom en silverrand där. Så här underifrån kan inte strömmen komma. Han kan bara gå ifrån det där hållet och ner. Men inte tillbaks. Så vi sätter ihop fyra sådana här. Så där. Och sen ska två. Nu ska vi se då. Så. Och sen blir det så. Så då börjar jag med att böja dem här lite så här. Det borde bli 45 grader om jag har tänkt rätt. Så. Nu ska vi se så vi får dem åt rätt håll. Nu är ju sträckan där emot hitåt. Så. Och sen ska den här vara åt det där hållet. Och sen ska vi se då. Så där ska han sitta.
Det bränner i fingrarna ibland, men får inte ta bort från den där kalna. Så lite får man stå ut med. Så. Och sen ska vi se om den där når det här nu då. Nu är det ju, en kort och ett långt ben på en sån där. Och det här korta är minus. Och nu ska vi se så att vi vänder den där rätt. För, vänta på se nu. Ser ni hur de är vända där nu? Där är streck i den där änden och där är streck där. Och där är streck och där är streck. Så här skulle strömmen in. Och där. Då får vi minus och plus här ute. Då borde det bli på det här viset. Så, vart har nått ut då? Och då har vi, jo jag vänder den där rätt, ja. Mm. Och då tar vi trådarna från den här. Och då ska vi se. Då ska den där in här. Så där ser det ut då. Då kommer växelströmmen in här och han kan inte gå upp där för där är ju strecket. Han kan bara gå ner där. Och han kommer inte upp på den där sidan för där är strecket här. Det är stoppen det här om vi säger så. Och här kommer från andra hållet så det kan inte gå upp här. Så hit kommer det ingen ström. Utan det är bara att gå ner här och dit kommer det inte. Så
Så de är tvungna att ut den här vägen då. Då har vi gjort en växelströmsfälla. Och sen har jag tagit fram en sån här. En halogenstrålkastare som är en av dem som ska sitta på lastmaskin. Bara det blir hans tur någon gång. Det är så mycket annat också. Så där blev det då. Då har vi fått minus och plus på den här då. För den här, han vill ju ha minus och plus den där. Då drar vi fram den här och provar jag. Ja, då testar vi. Då sätter jag i den här borrmaskinen. Och så snurrar vi lite. Där har vi en drag. Det är lite svårt att köra. Det blir ju lite motstånd igen här när han börjar på att ge lite ström. Och nu kommer inte jag ihåg vad den här är på. Men ja. Men jag har också, även om man tittar här på den här. Nu är det som så att, ja, nu är den där kopplad. Så annars är det så fort det är en sån här kondensator med så kan han hålla lite ström kvar. Så de är lite otäcka nästan. Men om det är så mycket vet jag inte. Men om vi tar och provar med den här. Vi får se då. Likström. Om vi sätter på den där här. Där. Och så tar vi den till. Plus. Och så tar vi den här. Så, då är det rätt till plus och minus. Och så tittar vi vad den här. Ger i ström nu då. Det är 9,6 volt. Det är 9,6 volt likström när han går på den där farten. Och nu kör jag på etta i den här då. Om vi då kollar på växelströmmen, det som kommer in här. Då sätter vi på dem här. Och så fäller vi över den där på. Där då på. Så. Och så provar vi här. Blir det mer eller blir det mindre? Tror ni det är mer på växelström? Än det där 9,6 volt eller mindre. Vi provar. Och nu är det likström. Ja, det är lite mer på likström. Men om det är någon omvandlingsfaktor eller vad det är, det törs jag inte säga. Men om vi gör som så att jag tar bort den här lampan. Jag löder bort lampan.
För nu har vi ju som sagt en förbrukare med det. Ja, det räcker med att ta bort det. Så. Nu är den där urkopplad. Och så mäter vi volt nu då. På... Vänta och se, vilken var det där? Det där var plus. Det ska vara här. Och minus är här. Nu är, ser ni att det är... Jag hoppas att ni ser mätaren. Det är 4 volt kvar där. Och det är i den här. Det är kvar i kondensatorn. Så man sätter en tång här emellan. Så, nu försvann det. Nu var det 0. Så han håller lite ström kvar den där. Men nu har vi liksom ingen förbrukare som lampan. Så nu går det lättare att snurra här. Så kan vi titta hur mycket vi har nu då. Nu orkar borrmaskinen dra upp i 15-16 volt. Och jag vet inte om vi kan köra på 2 var. Om jag orkar hålla i det här. Oj. Nu ska han höja, för han gick då över 20 volt. Och så tappar vi drevet. Så då. Jag vet inte om jag ska flytta den här. Om ni ser något bättre här. Syns han där? Oj, nu ramlar den. Ja. 36-37 volt. Innan drevet ramlar av. Och ni ser, det är 25. Det sjunker lite sakta. Men det är alltså ström kvar i den där kondensatorn. Så det kan man väl tänka på när man håller på med kondensator. Om det är så mycket, men ja. Men så, då har ni sett lite vad den här kan ge, och även jag själv har fått lärt mig lite, och jag experimenterar och fortsätter med. Om jag nu tar den här tången igen så och kortsluter den där, så nu är det till och med så det blixtrar här. Vi får se om det syns. Såg ni? Sen om det där är bra eller dåligt, det vet jag inte heller. Men de pratar ju om när man drar ut sladden, åtminstone förr, när man drog ut sladden ur en TV, så skulle man ju inte tro att det var strömlöst. För det sitter väl en massa sådana här i som kan hålla strömmen kvar i. Ja, jag tror det kan sitta kvar ett bra tag. I flera dagar i alla fall. Så det är att tänka på om man ska leka med en kondensator. Ja, det var väl allt för idag. Och vill ni se mer experiment och tester och alla dess lag, så då klickar ni väl där nere så kommer det notiser om nya filmer. Ha det bra, så hörs vi. Hej!